Kapitel 64. Då vinnarna och förlorarna byter plats. Bismillahirrahmanirrahim. I Guds, den nåderikes, den barmhärtiges namn. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi lahul mulku wa lahul hamd. Allt det som himlarna rymmer och det som jorden bär prisar Gud. Herraväldet är hans och allt lov och pris tillkommer honom och han har makt över allt. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. Det är han som har skapat er. Bland er finns den som tvivlar och förnekar sanningen och den som tror. Och Gud ser vad ni gör. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. Han har skapat himlarna och jorden i enlighet med en plan och ett syfte. Han har format er och gett er den bästa skapnad och han är målet för er färd. يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَيَعْلَمُ مَا تُسِرُّونَ وَمَا تُعْلِنُونَ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. Han känner allt som finns i himlarna och på jorden och han vet vad ni håller hemligt och vad ni öppet visar. Ja, Gud är den som vet vad som rör sig i människans innersta. أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَبَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ قَبْلُ فَذَاقُوا وَبَالَ أَمْرِهِمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Har ni inte hört berättas om de som i gångna tider förnekade sanningen? De fick smaka de bittra frukterna av sina handlingar och i nästa liv väntar de ett svårt lidande. ذَلِكَ بِأَنَّهُ كَانَتْ تَأْتِيهِمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ فَقَالُوا أَبَشَرٌ يَهْدُونَنَا فَكَفَرُوا وَتَوَلَّوْا وَاسْتَغْنَى اللَّهُ وَاللَّهُ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. Så är det därför att det, när sändebuden kom till dem med klara bevis, svarade, är det då människor som skall vägleda oss? Och så förnekade de sanningen och vände ryggen till. Men Gud behöver dem inte, Gud är sig själv nog, allt lov och pris tillkommer honom. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. De som förnekar sanningen påstår att de inte skall uppväckas från de döda. Säg, vid min Herre och Gud. Helt visst skall ni återuppväckas och då skall ni få veta vad era handlingar var värda. Detta är lätt för Gud. فَآمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَالنُّورِ الَّذِي أَنزَلْنَا وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. Tro därför på Gud och hans sändebud och på det ljus som vi har uppenbarat för er. Gud är väl underrättad om vad ni gör. يَوْمَ يَجْمَعُكُمْ لِيَوْمِ الْجَمْعِ ذَلِكَ يَوْمُ التَّغَابُنِ وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ وَيَعْمَلْ صَالِحًا يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وَيُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ وَيُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ
تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Den dag då han kallar er till den stora samlingen kommer de förmodade vinnarna och förlorarna att byta plats. För de som trodde på honom och levde ett rättskaffens liv skall Gud utplåna deras dåliga handlingar och låta dem stiga in i lustgårdar, vattnade av bäckar, där de skall förbli till evig tid. Detta är den stora, den lysande segern. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. Men de som framhärdade i att förneka sanningen och påstod att våra budskap är lögn har elden till arvedel och där skall de förbli till evig tid. I sanning ett eländigt slut. Ma asaba min musibatin illa bi idnillah wa man yu'min billahi yahdi qalban wallahu bi kulli shay'in alim. Ingen olycka drabbar er utan Guds tillåtelse. Gud ger hjärtat hos den som tror på honom dess vägledning. Gud har kunskap om allt. Lyd Gud och lyd sändebudet. Om ni vänder honom ryggen skall ni veta att det bara åligger vårt sändebud att klart framföra det budskap som anförtrotts åt honom. Allahu la ilaha illa hu wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Gud, det finns ingen annan gud än han. Låt därför de troende sätta all sin lit till Gud. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. Troende. Bland era hustrur och era barn kan finnas de som är era fiender. Var därför på er vakt mot dem. Men om ni har överseende, förlåter och glömmer de felsteg som de begår, skall Gud visa att han är ständigt förlåtande, barmhärtig. Innama amwalukum wa auladukum fitnan wallahu indahu. Era ägodelar och era barn är inte annat än medel med vilka han prövar er. Hos Gud väntar en rik belöning. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khayran li anfusikum. وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Frukta därför Gud efter måttet av er förmåga, lyssna till och lyd hans ord. Och ge åt andra för er själs bästa, det skall gå dem väl i händer som värjer sig för girighetens frestelser. تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. Om ni ger Gud ett lån av goda gärningar skall han betala tillbaka det med mångdubbla värdet och förlåta era synder. Gud erkänner sina tjänares förtjänster och han har överseende med deras brister. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Han känner allt det som är dolt för människor och det som de bevittnar. Han, den allsmäktige, den vise.